Men du, det är en till sån här dansfilm. Nu? Sus, Anneli, kom, det börjar nu. Det är dans. Man måste vila också. Det är viktigt. Anneli, kom nu då. Ja! Yeah, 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 yeah. Nu börjar det! Äntligen. Som Virpi. Love it. Jag vet inte hur det var för er, men jag blir jättesugen på att stretcha nu. Ja! Ska vi göra det? Mm. Vi går och stretchar. Yes!